la. Krigsredskap, det är så man får något gjort. Krigsredskap, det är kul och går så smukt. Om du vill få någon att bygga sig och sträcka upp sin hand, lämna sina pinaler och sen överge sitt land. Säg din önskan på ett språk du vet att alla kan. Med krigsredskap, det är min plan. Om du vill visa vem som styr, gå på dem tills de alla flyr. Använd alla medel som de skyr. Det är möjligt att de vill se att du verkligen menar det. Så huckla på dem tills de flyr. Du kan göra det på många sätt, det finns inget som är mera rätt. Vi skiljer vare sig på gammal eller ung. Ibland kan det bli fatal när det gäller någon kommunal. Det är aldrig skämt av partier av krigsredskap. Det kan jag lova doktor D. Krigsredskap, att jag ska alltid vara med. Men nu kommer jag ta över och få kärlek från min far. Vi ska styra över folket här tillsammans som ett par. För ingen folk har mycket lydnad som den kar som har sina K-R-I-G-S-R-K.